Tjena, jag ligger inför den här jävla gunggrej nu. Det är så asskönt, jag kan typ ligga här hela sommaren. Jag är på parkleken. Nu vet jag vad jag ska göra resten av sommaren. Man kan somna här alltså. Man borde olja den där. Jag håller på att träffa Mikaela nu förresten. Skitkul faktiskt. Jag har inte sett henne på ett år tror jag. Hoppas att jag inte somnar här nu. Ha det gott. Hejdå.